ser in på bara skinnet. Vad säger våra aktieägare eller aktiesparare? Vad köper de i Oriflame-fallet? Köper, säljer? Nej, våra kunder vet faktiskt inte riktigt vad de ska tycka om Oriflame, varken bu eller bä. Hittills i år så är nästan precis lika många som har köpt och sålt. Och även på, om man tittar på längre sikt på 5 år så har ägandet aktien, det har inte gått ner och det har inte gått upp så mycket. Det har gått precis i linje med kundstocken. Så att det är väldigt ljummen aktie bland våra kunder. En snittaktie på börsen. Så är det. Då måste vi vända oss någon annanstans för att få lite kunskap. Det är väl dags för Börspodden då. Vad ska man göra med Oriflame egentligen? Vi har 2 börsnördar här uppe. Johan och John. Nu är Johan igång. Ja, men jag förstår att Avanzas kunder är lite osäkra. För det är klart, aktien har gått jättedåligt om man tittar några år tillbaka i tiden. Och det är väl det som kanske attraherar en del. Men tittar man på hur det ser ut i verksamheten så ser jag ett antal problem som är lite svåra att bortse ifrån. Dels har man ett strukturellt problem när man tappar andelar mot mer traditionell handel. Och sen har man ju det här valutaproblematiken. Och för att motverka den så måste man höja priser. Vilket i sin tur leder till att det blir ännu svårare att behålla marknadsandel. Så det där är en problematik som inte jag riktigt gillar, vilket gör mig lite skeptisk. Dessutom har man ju en ganska hög skuldsättning, vilket gör att bolaget inte längre delar ut pengar. Och min fråga var egentligen köp eller sälj? Ja, men du får lugna dig lite. Och det är populärt nu. Så att jag säger avvakta nu. Avvakta, vad är 17 du kommer inte undan med avvakta. Nej, men då blir alltså, antingen är det, tänk alla som sitter med Oriflame, ska de behålla eller inte? Nej, men har man varit med på det här tåget ner så tror jag att då kan man lika gärna vänta lite till. Det kan ju hända någonting i Ryssland. Rubben kan fixa till sig och då kommer den här aktien sticka upp rätt mycket. Så att, men det är en högriskplacering. Tack så mycket John. Johan, förlåt. Tack. Johan. Vad säger du? Du får försvara dig. Jag tror inte jag ska försvara mig, utan det är frågan om vilken sikt man ser saker och ting på. Jag tycker att vi har en väldigt, väldigt sund affärsmodell i form av att vi ligger dessutom geografiskt långsiktigt väldigt rätt till. Även om naturligtvis på kort sikt så håller jag med om att det finns en del utmaningar i de länderna vi finns i. Men om man tittar på att de länderna som jag börjar räkna upp, så nu börjar jag utgöra nästan hälften av min försäljning, dock inte hälften av min vinst än så länge, de växer med 2-siffrig tillväxt. Så jag tror att på lång sikt så är vi en väldigt, väldigt intressant partner, både för våra konsulenter och för de aktieägarna som vill vara där. Aktieägare gillar ju utdelning. De vill ha pengar tillbaka. När kommer du ge pengar tillbaka? För då tror jag aktieägarna också kommer tillbaka. Jag tror att om man tittar på vår historia så har alltid Oriflame varit väldigt aktieägarvänliga med en hög utdelningsvilja, och vi vill verkligen fortsätta vara det. Men samtidigt kan man ju inte bortse från det faktum att vi idag i och för sig inte har en hög skuldsättning. Vi har nettet EBITDA på under 2. Men samtidigt så kan man ju inte bortse från att vi opererar i länder som är just nu väldigt volatila, och inte minst med valutan som är... Så utdelningen kommer om 3 år eller 5 år eller 10? När våra nettet till EBITDA är nere på någonstans runt 1, då kommer vi komma tillbaka på utdelningsbanan. Och när gör den det då? Ja, det vill inte jag idag spekulera om, med tanke på att det är saker och ting som är lite utanför min kontroll. Men det är inte månader, 3 år vi talar om? Jag vill inte spekulera i det. Det är år han talar om. Nej, jag skojar. Ja, vi har